huvudsätt att gå igenom en graf. Och det ena heter djupet förstsökning och det andra heter bredden förstsökning. Och i det här klippet ska vi illustrera djupet förstsökning. Man startar i en nod, till exempel den där. Och så sätter vi ett nummer på den. Alltså i princip behöver man inte numrera dem, men ofta gör man det. Och sen så går man så långt man kan till nästa nod hela tiden. Vi ska se på several först. Så. Här är huvudproceduren här. Vi får en graf. Och vi i den här så har vi inte valt ut någon att starta i. Men det kan vi ju säga att vi har gjort. Vi sätter ett djupet först nummer. Depth first search number sätter vi till 0. Sen så går vi igenom alla noder och börjar med att sätta dem till att de inte är besökta. Och sen så behöver vi starta i en nod. Någon av de här noderna i V är en startnod. Det vill säga att vi anropar den. Och så sätter vi ett attribut, DFN, som är depth first search number för den här noden till det aktuella värdet på denna. Vi sätter att den här noden är besökt och ökar detta. Sen så går vi igenom alla grannar och om vi inte redan har besökt dem så besöker vi dem. Då ska vi se hur det här kan gå till i ett exempel. Nämligen, vi startar där och då så kollar vi om vi redan har besökt den enda grannen. Det har vi inte. Så då kommer vi att anropa DFS på den. När vi kommer dit så säger vi att den är besökt. Och vi sätter dess djupet först nummer till 1. Därefter så ökar vi den här variabeln. Men det kan vi strunta i den här illustrationen. Sen så går vi till en granne, alltså vi fortsätter rekursivt här då, därifrån till någon av dessa. Men vi kan ta den som är den här. Okej, okay, den är inte besökt. Så då kommer vi att gå dit. Och då får den djupet först nummer 2. Den fortsätter rekursionen. Och så hamnar vi där. 3. Sen så tar vi grannarna till den här och då så tittar vi på den. Vad är det för granne? Jo, den som vi redan har varit hos. Så den ska vi inte gå till en gång till. Däremot så fortsätter vi därifrån till den. Så den här får djupet först nummer 4. Sen har trean inte fler grannar. Så då kan vi inte göra så mycket mer där. Tvåan, den har heller inte fler grannar. Vi gör ingenting där heller. Ettan däremot, den har ju två grannar som kanter som vi inte har betraktat ännu. Nämligen den här kanten, men den har vi ju redan besökt så den ska vi inte besöka en gång till. Däremot så går vi vidare hit. Och då så kommer den här att bli nummer 4. Den har bara en granne så då fortsätter vi dit till nummer 5. När man besöker en ny nod, till exempel när vi gick från 0 till 1, så säger vi att detta är en trädkant. Vi kan börja om detta. Alltså, jag vill först illustrera, det är inte så att jag ångrar mig, utan vi ska först illustrera en sak i taget. Nämligen, nu har vi sett djupet förstnumren och sen så kan vi sudda det här. Nollan där kan vi låta stå kvar. När vi nu kommer till den här så besöker vi en helt ny nod. Ja, då kommer den här att vara en trädkant. Jag använder engelska tree. T lika med tree. Tree edge eller tree arc. Ja, och sen så går vi, sen står vi här och då går vi till, alltså vi kommer göra om samma sak, men vi ska klassificera de här kanterna till, det finns 4 kategorier.
Vi tar dem när vi kommer till dem. Här är också en ny nod som vi besöker. Så att då så blir det där också en tree arc. Och den där får bli nummer 2. Här också en ny nod. Så då blir den där också 3. Förlåt mig, den blir också en tree arc. Eller tree edge. Så. Nu däremot. Nu så ska vi följa den här. Upp dit. Ja. Och då kommer vi till en nod. Som har lägre djupet första nummer. Och vi har inte behandlat färdigt den här noden. Det vill säga den här noden, den har icke utforskade barn eller grannar. Det här kallar vi för en back edge eller cycle arc. Vi kan kalla den för en back edge. Okej, vi fortsätter inte med det här för vi har redan varit där. Däremot så går vi framåt därifrån till dit. Så vad ska detta bli då? Den där blir ju nummer 4. Och detta blir ju en 3 edge. För vi kommer till en outforskad nod. Det vill säga här har vi back edge. Det är, ja vi ska definiera det här, ny. Nej, vi skriver till ny nod. Till ny nod. Okej. Och back edge, det är från en nod V till en nod U. Och nu kommer vi till det listiga här. Djupet först numret för U. Det vill säga vi går från trean till ettan. Och då så kallar vi i det här fallet då. Alltså V är ju 3 och U är 1. Okej, kan jag skriva upp det. V lika med 3. U lika med 1. Och det viktiga här då det är att vi har en kant. Sådan att V är större än U. Ja, vad menar vi med detta då? V och U är noder, men vi namnger de här noderna med deras djupet först nummer. Bara för att vara bekväma. Vi hade kunnat skriva, om vi hade följt pseudokoden så hade vi kunnat skriva DFN, U, etc. Men vi skriver bara bokstäverna istället. Okej, dels det, att vi går från en som har ett högre nummer till en som har ett lägre nummer. Och den som vi går till, det vill säga U, är kvar på den här sökstacken. Vi är inte färdiga med den. Alltså DFS-sökningen. Oj, det skulle vara en också. Ja. Ska vi inte komma fram till någon ny typ på nord då? På kant. Nu är vi färdiga med den. Här kan vi inte gå längre. Då så går vi tillbaka till trean i rekursionen. Då så, vad hamnar vi då? Ja, det finns inte mycket mer att gå till. Så då kommer vi tillbaka i rekursionen till tvåan. Och finns inte mer där heller. Då kommer vi till ettan. Ha. Nästa kant. Från ett till tre. Och idag, trean har vi redan varit i. Det här kallar vi för en forward edge. Ja, det är bara man kan stava. Forward edge. Okej, och då är det U till V och U är mindre än V. Och V är inte på stacken. Så den där blir en F. Det vill säga F.
När jag sa att vet här inte är på stacken, det betyder ju att vi har redan behandlat den färdig. Okej, okay? Då händer inte mer på den. Men däremot så kom vi hit. Och då går vi vidare. För kom vi till en ny nod, den blir nummer 5. Ny nod, det är alltså en tree edge. Ja, ytterligare en ny nod. Den, så det där blir också en tree edge. Nu däremot, nu kommer vi till en spännande sak. Och detta är kategorin C för cross edge. Och det är en kant som går från V till U. Och V, den vi går ifrån, den är större än U. Och U ej på stacken. Det är skillnaden till en backedge. I en backedge, då så, det där ska jag slå åt sidan. I en backedge, då hade vi också från en som har ett högre nummer till en som har ett lägre nummer. Men ettan här, den var inte färdigbehandlad, så då så kallas det för en backedge. Och här kallas det istället för en cross edge. För att den där var redan färdigbehandlad. Ha, vad ska vi ha för nytta av det här då? Jo, när vi har en back edge, då så har vi hittat en cykel. En som har studerat det här väldigt mycket, det är en som hittar på fascinerande algoritmer som heter Robert Tarjan. Det är poesi, hans algoritmer. Vacker poesi dessutom. När ni kör vartenda Java-program, då använder man den här algoritmen. Då kan man ju fråga sig på vilket sätt då? Jo, när man kommer till en ny metod, så är man i en sån här start i en graf. När man kommer till någonting som grenar upp sig, då är det antingen en switch eller en if-else. Okej, okay? Och när det går ihop, ja då är efter den här switchen eller villkorliga satsen. När man går tillbaka, då har vi en loop. Så varje gång ni kör ett Java-program som inte bara är sekventiell kod, kommer ni att tänka, nej det kanske ni inte kommer att göra, men ni kommer att låta Java-programmet, Java-virtuella maskinen, utföra den här algoritmen. Och varför skulle man vilja göra det då? Eller rättare sagt, varför skulle den vilja göra det? Jo, det är en väldigt viktig aspekt på att förstå hur ett program, hur en metod ser ut. Och det är inte bara Java, det är i alla programspråk som man vill ha prestanda på. Och Java är ganska snabbt språk. Inte lika som C såklart, men ändå.